Tjena på er gott folk och välkommen till den 19:e videon där jag ska öppna lucka 19 i Kalankas julkalender 2018. Då har vi där av 19. Där har vi lucka 19. Ni ser det va? Ja, vi farmor ankar. Ja, där har vi då dagens lucka, lucka 19. Öppnar vi den. Och då är det dagens fråga. Fråga 19. Vad heter gröngölingarnas officiella spårhund? Är det A. Pluto, B. Bolivar eller C. Snuffe? Kan ni svaret, kommentera svaret i kommentarsfältet. Ja, är det Pluto, Bolivar eller Snuffe som är gröngölingarnas officiella spårhund? Ja, kan ni svaret? Det var dagens lucka i Kalankas julkalender. Vi ses igen imorgon med en ny lucka. Ha det bra, hej då!